see you later. Okay, bye. Sover du? Ja, sover. Drömde du något? Jag drömde det. Hur känner du dig? Som en liten fis i världsrymden. Då känner jag mig ofta, älskling. Jag vill vara en återvinningsbar person. Det är ju inte. Det är ju inte. Nej, det är det inte. Vi måste jobba. Men vi måste också få dansa. Man vet aldrig när man tar slut. Det är liksom bara nu. Se världen, eller ska man ha den kvar? Vill man ens ha den kvar om man inte har sett den?